Tidigare år så kunde Kalla fakta med hjälp av en dold kamera visa hur en SFI-skola i Stockholm medvetet och systematiskt bröt mot det avtal som de då hade med Stockholms stad. Så här såg det ut när Stockholms stad gjorde ett föranmält besök i SFI-skolan Astars lokaler i Liljeholmen i Stockholm. Jag har jättemycket att göra med en grej. Vad sa du? Jag har något annat, att göra med en grej. Typ. Att du vet, jag är först. Det är därför. Det är därför måste jag vara. Vem är det som har sagt det? Eller? Jo, det är, alltså, det måste alla vara. Alltså, det är tanken att vi två har system. Det är mer rädda. Stockholms stads handläggare är positiv till tvålärarsystemet som Astar påstår sig ha. Och skolans rektorer låter henne tro att allt är precis som vanligt. Vilket jag berömmer, vad skönt att ha tvålärarsystem. Och man märker att eleverna hade känts förvirrade om det inte var som vanligt. Så såg det ut i Kalla fakta. Alltså, nu säger vi hej och välkommen till Helene Engmo som är generaldirektör för Skolinspektionen. Vad känner du när du ser de här bilderna? Ja, det här var ju väldigt oroande bilder och mycket bekymmersamt. Det tyder ju på en väldigt svag kvalitet när det ser ut på det här sättet. Och idag så publicerar Skolinspektionen just en granskning av SFI-skolor som både befinner sig inom privat och kommunal sektor. Och i 11 av 15 skolor så upptäcktes brister trots att de här besöken var föranmälda. Vad handlar de här bristerna om? Ja, det vi har sett är ju att individanpassningen för eleverna var outvecklad i flera fall. Och det var så till exempel att de individuella studieplanerna inte användes. Och det här är ju väldigt viktigt att se mot bakgrund av att SFI-undervisningen den ska vara mycket flexibel och individanpassad. För de som kommer till SFI de har ju väldigt olika bakgrund, väldigt olika studievana. De kan ha olika individuella mål med vad de vill med sin utbildning. Och då är det väldigt viktigt att det finns en bra individanpassning. Och det här såg vi då att det brast. I 11 av 15 fall. Jag har hela tiden undrat varför de här är föranmälda, de här inspektionerna. Och varför ni inte gör som Kalla fakta gör här och drar ner brallorna på dem direkt. Ja, alltså, det finns ju vissa kända nackdelar med att komma oanmält. Till exempel då att man vet inte om folk är på plats. Så man kan få göra en intervju till exempel med lärare och rektor. Om man kommer anmält så är det ju så att man får till en större helhet i inspektionen. Så därför gör vi det vanligtvis. Men det förekommer också att vi gör oanmälda besök. Det gör vi i vissa lägen. När vi till exempel har signaler om att det behövs. Den här individanpassningen... Alltså om man kopplar det till ekonomin. Har ni sett någonting att man drar ner på det därför att det är företag som vill tjäna pengar? Eller handlar det om att man inte får budgeten att räcka till? Och det där brister därför? Ja. Nej, jag skulle vilja säga att det är också kända brister sedan tidigare. Det har setts i tidigare år också att man har haft problem med individanpassningen. Jag tror att det handlar om naturligtvis att det är lärarbehörighet, lärarkompetens. Men också det att man behöver ha från rektors sida ett väldigt aktivt pedagogiskt ledarskap. Betona att undervisningen är viktig. Även från huvudmannens sida så behöver det finnas uppföljning inte bara av till exempel enkla kvantitativa mått utan också av hur går verkligen undervisningen till? Att man har ett intresse för det. Men nu har vi visat det här. Ni har gjort den här undersökningen. Vad händer nu då? Hur agerar ni från Skolinspektionens sida för att få rätsida på det? Ja, för det första då så har ju de verksamheter som har ingått i vår granskning, de får ju beslut från vår sida. Och de ska ju rapportera tillbaka till oss då vad som har hänt och vilka åtgärder som de har vidtagit efter det vi har sett. Så det är ju på det sättet vi driver på. Och sen så är det ju så att vuxenutbildningen nu, den ökar ju omfattning och vi kommer nog ha anledning att titta mer på vuxenutbildning och SFI generellt. Mm. Har det gått för fort så att säga utvecklingen av vuxenutbildningen? I och med ett ökat behov? Ja, det växer ju. Och samtidigt så ska man ju säga att det också finns en stor lärarbrist. Och behörigheten just när det gäller SFI-lärare, den är särskilt låg. Så det finns stora utmaningar. Men vi kan ju också se att i vissa verksamheter som vi har besökt så har det fungerat väl. Det finns ju också positiva exempel. Och de som faktiskt får till också en bra undervisning. Så det är möjligt. Okej, gäller det att lyfta fram de exemplen då. Tack Helene Engmo, för att du kom hit och berättade om SFI-utbildningen.